Jag har mött det här skitsvårt, men det är så coolt. Jag har inte spelat mycket. Det är ett klassiskt svårt spel. Jag såg så här en träff och där var han. Nej! Plus att jag spelar det här, men jag har typ bara spelat på gång. Det här är ett sånt här spel man ska ha dubbelkontrollen till, I guess. Ja, man har ju i och för sig, man kan ju få andra vapen som är autofire. Aha! Som där för man har en machine gun. Okej. Okay. Så att man inte röda bollar, så det blir det. Jag gillar att det går att skjuta åt alla håll. Ja. Man kan hoppa ner till dess. Det står ju spel om den här utställningen. Det här var en sög. Bra om man inte ser på sikt. Och lär du då? Det är liksom spel. Den enda som skriver till mig. Förutom om man vill ha hjälp eller någonting. Ah. Nej, game over, kul. Som sagt, lätta spel. Bra, de verkar ju funka okej. Ja, nu har jag inte märkt något program som är. Här är vi. Köpa en sån där Arduino Nano, de heter då. Nej, ja.